Hej, Majskorsen här. Tänkte göra en snabb video uppkallning för er. Jag har ska äta pizza mozzarella för Coop. Så, så. Finns även Vesuvio och Hot Tex-Mex och Hawaii också. Men jag tänkte prova den här mozzarella som innehåller tomatsås, mozzarella, körsbärstomater, lök och basilika, så stenugnssmaken, de kör vi ju. Så jag la på lite skinka och lite extra rosmarin, så blir den godare. Den är bara jättegod. Prova, jag provsmakar på den här. Vi kör på en hörna här. Nu tar vi på oss 200 till. Ja, vad händer annars? Den här är snart över julafton. Det är nästa lördag, så det rullar på nu. Man känner det att det är minusgrader och snö utomhus. Man får hoppas det vänder snart om vädret. Tråkigt när det är så kallt. Vi provar en bit. Nej, vad gott. Jag gillar den faktiskt. Jag har inte provat den innan, så jag tänkte prova den. Mozzarella-pizza. Mozzarella är väl italiensk ost, tror jag. Det är väl det krämiga, som bullar. Ja, vad finns det mer att säga? Det är inte mer att klaga på sig detta. Det var gott. Vi kör en bit till. Jag vet inte, ni gillar ju mina matvideos. Det verkar som det som går hemma. Kör en bit till. Jävligt kul att när det bara rasar in följare i tiden. Jag har snart 1200 följare. Bankbrukare. Naja. Det är kul att det börjar lossna nu med följarna och likes och sånt. Får ni ha fortsatt trevlig fredagkväll, så får ni skriva i kommentarerna vad ni ska titta på idag. Jag ska nu se på TV eller spela TV-spel. Jag har inte riktigt bestämt mig ska göra igen. Jag har inte kollat riktigt om det är kul idag, eller om jag ser någon film på streaming-sajt. Ja, jag vet inte mer att säga det. Jag är inte skål på er, men smaklig måltid på er vad ni nu ska äta. Ni kan skriva kommentarer om ni ska äta idag. Jag ska lafata dem. Pizza, mozzarella för Coop. Så får ni ha så gott, och så glöm som vanligt inte att kommentera, gilla och följ mig, så jag får ännu mer följare. Så ska jag försöka hitta på fler videos. Jag ska försöka få igång mitt... Wii, jag är lite osäker på hur Wii funkar, men jag får lära mig funkar med de där kontrollerna. Men det kommer fram, det kommer nya videos, jag ska försöka få upp lite roliga spel.